Vad betyder de olika pärlorna i frälsarkransen? Karin Öhagen heter jag, är präst och nu vill jag berätta om de olika pärlornas betydelse. pärlan. Den gyllene pärlan påminner om att det finns någon som alltid är med och som vakar över oss. Den är frälsarkransens början och slut, ursprung och mål. Tystnadspärlorna. Jäkt och stress utmärker det moderna samhället. De sex tystnadspärlorna finns i kransen för att påminna om den viktiga tystnaden och att stänga av malande tankar och prestationskrav och bara vara. Jag-pärlan. Den skimrande lilla pärlan riktar tanken inåt till den vi är när yttre roller skalas bort. Den påminner om att vi är skapade till Guds avbild. Dopärlan. Den vita pärlan manar oss att våga börja om på nytt. Den rymmer dopets löfte om obegränsad nåd och förlåtelse. Det är aldrig för sent. Ökenpärlan. Den sandbruna pärlan symboliserar motgångar. Stunder då livet är som en öken. Att acceptera svårigheter är ett steg mot att besegra dem. Bekymmerslöshetspärlan Den himmelsblå pärlan är livets rastplats. I lugnet finns livslust och livsmod. Här får vi vara utan att göra. Här finns Inga krav. Bara vara. Här och nu. Kärlekspärlorna Alla liv rymmer kärlek. De människor vi älskar och de som älskar oss. Kärlekspärlorna är två. Att älska är livets stora, flödande gåva. Hemlighetspärlorna Tre små pärlor rymmer hjärtats innersta hemligheter. De som vi inte pratar med någon om. Hemlighetspärlan, med en nyans av grönt, talar om medmänsklighet och omsorg om hela skapelsen. Nattens pärla Den svarta pärlan står för livets tyngsta och mörkaste stunder. Men för att uppleva dagen måste man utstå natten. Gud är inte borta. Uppståndelsepärlan Den vita pärlan står för godheten, seger över ondskan, för hoppet som övervinner oro och rädsla. Den vill frid och ljus.